först. Du är inne på en spännande resa framöver. Ja, med rädsla också faktiskt. Mm. Jag har väl verkligen, jag är ju konstnärssjäl och den här företagsledarbiten har jag egentligen aldrig velat hålla på med. Men man har tvingats in det som liten företagare. Liksom. Mm. Och där kanske jag har varit lite blåögd då, när jag har sökt samarbetspartner och gått på en helt, ganska tuffa smälla faktiskt. Mm. Så det är klart att jag är jätteskraj nu att ta nästa steg. För att jag inser att om man ska ta det vidare så måste man ha ett bra team omkring sig. Och det går inte att ha koll på alla bitarna. Liksom. Jag tror inte det blir bra heller, utan att man fokuserar på sin bit om man vill bli lite större, tror jag. Vad är framgång? Är det att bli väldigt omskriven, eller att göra väldigt mycket pengar, eller att göra en bra exit? Man kan mäta framgång på så väldigt många sätt, och det är väl det som det har rått lite delade meningar om det svenska modeundret. Är det bara pressen som har byggt det, eller är det faktiskt eller är det ett modeunder? Och det beror på hur man definierar det. Ja, jag kör lite två delat idag. Jag har en kjol från min kollektion, Myla. Också en topp från min kollektion, Myla. Kunden blir ju mer och mer medveten. Och de frågar mycket mer om, många frågar var plagget är producerat och vad det är för material och tvättråd och sömmar. De vill veta mer. Många vill veta mer. Vad säger du om man ser till lite globala konsumtionsmönster? Kan du säga några intressanta saker som du ser när du är ute på dina resor? Jag tycker det är otroligt viktigt att vi i västvärlden, som påverkar alla länder så pass mycket, informeras om hållbar konsumtion. Mm. För det är liksom lite så hur vi sätter normen. Det är det som också blir det trendiga och det är liksom hur vi konsumerar. Jag insåg väl rätt tidigt att vi gick från att vara väldigt märkesorienterade i Sverige. Det skulle stå Dolce & Gabbana här, eller det skulle stå, kalsongerna skulle nästan sticka upp. Och det. Mm. Men jag insåg rätt tidigt att det där började spela ut sin roll, så jag började importera väldigt mycket. Det finns något som kallas emotionell shopping. Mm. Det tror jag kommer komma mycket i framtiden. Alltså vi tar intryck från Instagram, vi tar intryck från Facebook, vi tar intryck från våra vänner. Vi har en superintressant collaboration som kommer ut nu i höst, där vi gör tillsammans med Happy Socks, där vi gör en jacka, gör en prickig tröja om vi såg mig igår på stan. En sjal i siden och ett par strumpor, och så säljer man det som ett paket, och vi gör bara 140, och det är bara 140 utvalda butiker i världen som får köpa dem. Så de bara får köpa 4 set var, och också supersuccé faktiskt. Varför gör man såna här limited editions? För att skapa PR och ge butiker det här lilla extra som gör det intressant för dem att kunna berätta en story, både om WC, PR-mässigt, får väldigt mycket media kring det. På något sätt så känns det som att det har liksom tvingats på oss med magasin och så som pratar om nya trender varenda vecka, så vi känner oss fel och måste köpa nytt. Och jag kan känna lite grann att många av de här stora lågprisjättarna inte har någon egen designprofil, utan måste jobba som en matvarubutik med färskvaror och locka in kunder hela tiden. Vi behöver inte köpa så mycket grejer. Alltså det är ju, jag tycker, en helt galen hets i framförallt modebranschen, men med matbranschen också väldigt mycket. Och att liksom stanna upp lite grann, och även som designer då, att man tar ansvar och designar kollektioner som inte har, och plagg som inte har ett bäst före datum, så kan hålla med den en säsong. Yay, Williams.